somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. You're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. Ja, då sitter vi med Yvonne här inför matchen. Kan du presentera dig själv för allt format? Det kan jag göra. Heter Yvonne Ekroth, är förbundskapten för 00, alltså de här 15-åringarna som börjar sitt första landslagsläger i augusti. Så att det är en del, 50%. Sen så jobbar jag som riksinstruktör på spelarutbildningssidan i bland annat Skåne. Jag är med de här 5 stycken andra distrikt. Så att det är min tjänst. Mm. Och nu inför matchen, vad har du för förväntningar? Jag har ju hört väldigt mycket om den verksamheten som ni bedriver här i KDFF. Och Elisabeth har berättat om just den här veckan med alla talanger. Sen har ni ju också en talangverksamhet under veckorna och ni bjuder in spelare. Så att jag förväntar mig en jättebra match med spännande spelare. Ska vi intressant att se tempot, spelförståelsen, tekniken. Kommer som sagt från elitflickläget precis. Jag har sett Sveriges 0-0 där. Så därför är det intressant att se hur det ser ut. Mm. Om vi fortsätter med den här verksamheten då som KDFFs akademi håller i, vad tror du det har för betydelse för svenska talanger? Jättestor betydelse. Så det är ju grunden för att vi ska få fram spelare i svensk fotboll. Alltså vi lever ju på föreningsverksamheten i Sverige. Så är den bra och den utbildningen bra och bra tränare, så får vi automatiskt bra spelare i Sverige. Så att jag stöttar det. Och när man sitter också och lyssnar på hur den genomförs, så är ju också det en vinning för KDFF som klubb att få spelare härifrån som jag tror alla i Kristianstad tycker det är roligt att komma och titta på. Så blir det mer publik. Så att det är liksom en win-win situation. Mm. Tack så mycket. Ja, varsågod. Vad hoppas du få se idag? Vad har du för förväntningar? Ja, jag hoppas att ske spela så en bra match. Mm. Ja, jämn och bra match. Ja, bra fråga. Bra fotboll liksom. Ja, det är rätt nervös. Men jag tror att det kan vara det. Ja, att vi ska ha roligt och göra det bästa vi kan. Det låter bra. Lycka till i matchen. Tack! Thank you.
you tasted the pain of losing someone who broke your dreams. Don't even look back at this wasted moment's time. You're too ain't what it used to be. So not to blame, you shoot the tree. You watch it fall as you could see. You stop the game. You tasted the pain of losing someone who broke your dreams. Don't even look back at this wasted moment's time. You're too ain't what it used to be. So not to blame, you shoot the tree. You watch it fall as you could see. You start the game. Forget about the past, you're not out of mind. Now this world you'll find answers to your pain. You'd walk and make it in. You tasted the pain of losing someone who broke your dreams. Don't even look back at this wasted moment's time. You're too ain't what it used to be. This is not to blame, you should be true. You watch it fall as you could see. You stop the game. Darling, I'll turn the lights back on now. Watching as the credits all roll down. And crying, you know we're playing to a full house. No heroes, villains, one to blame. While wilted roses fill the stage. And the thrill is gone. Our debut was a masterpiece, but in the end for you and me, hold this show, it can't go on. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause, oh. And wave out to the crowd, and take our final bow. Oh, it's our time to go, but at least we stole the show. At least we stole the show. But the band plays on now. We're crying. So let the velvet roll down. No heroes, villains, one to blame. While wilted roses fill the stage. And the thrill is gone.
Our debut was a masterpiece. Our lines we read so perfectly. But the show, it can't go on. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause. Oh, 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 oh. And wave out to the crowd and take our final bow. Oh, it's our time to go, but at least we stole the show. At least we stole the show. At least we stole the show. Thank you.
Ja, det var det röda laget. De gjorde 3-1 precis innan slutsignalen. Och det var nummer 17, Emina Nilsson, enligt det vi stod härifrån. Jaha, det var slut. Vi tackar. Bra kort här. Det var ett riktigt roligt att se spela här i spelet här idag. Fortsatt väldigt imponerad av er. Vi avrundade här med att Yvonne håller ett litet föredrag här. Hemmaklubben, det är där jobbet sker. Det ska ni veta. Det är jobbet vi gör varje dag, varje vecka som ger resultat. Ja, då står vi här med Yvonne Ekhult efter matchen. Vad har du sett idag? Jag har sett en jämn match. Två lag som har en organisation som gör att det är inte så himla lätt att komma igenom på egen bedrift, utan det krävs ett samspel, och det är precis det. Det är roligt att göra den bedömningen utifrån att det är så det ser ut. Det är så det har sett ut i U21. Alltså, vi blir bättre som lag att organisera oss defensivt. Sedan så finns det också spännande spelare med fina kvaliteter. Och då pratar jag precis med tjejerna här. Så det handlar om snabbhet, driva boll. Många spelare tycker jag. En spelförståelse om att värdera sina beslut, men också omvärdera när man ser att det stängs. Huvudspel, tuffhet i närkamperna. Så att jag tycker, ja, jättekul att se. Och det är tre årgångar som vi har blandat här. Och det ska man också ta i beräkning. Målvakter som gör riktigt bra jobb. Och det vet vi att det är ont om bra målvakter i Sverige. Så det blir jag glad att se. Har du blivit överraskad, och i så fall positivt eller negativt? Positivt, absolut. Jag sa ju före matchen här att jag har varit i Halmstad och sett många av dem där. Så att jag har ju de ögonen lite grann när man kommer hit. Och då, nu var ju en del av de spelarna så hade jag ju i Halmstad. Ser att de presterar även här. Det tycker jag är kul. Men också andra som inte var där, som jag ser har kvalitet. Och det är ju, inser man ju också att det är stor konkurrens, speciellt i Skåne, när det gäller Halmstadläget. Men att de finns. Och Halmstadläget är ju inte ett läge där de bästa i Sverige är. Utan det är ju hela Sveriges 16 spelare som är där. Utan det finns ju, i ett stort distrikt som Skåne så finns det mer spelare. Och sista och kanske svåraste frågan. Tror du att det finns några framtida landslagsspelare här på planen idag? Menar du ungdomslandslagsspelare? Eller tänker du A-landslagsspelare? A-landslagsspelare. Ja, det är ju inte lätt. För det är det enda vi kan säga är att vi kan aldrig veta vem som blir A-landslagsspelare utav en ung spelare. Men vi tar ungdomslandslag. Absolut. Det tror jag. Tack så mycket. Och när solen går ner över vilan finns sina hjältar alltid där. De som lever sitt liv en natt.